Där tog man redan för 6 år sedan beslut om en målsättning att få ner tempot i trafiken. Men verkligheten ser helt annorlunda ut. På till exempel Essingeleden runt Stockholm är det 70 km gräns. Men de flesta kör närmare 90, säger Bengt Svensson. Exempelvis är det en del stora trafikleder. Eftersom polisen inte rapporterar